Tjena allesammans, idag är det så här, idag har vi en ny video för er och den gången så kör vi på Solar Frost. Jag har en del saker att snacka om, eller lite saker. Och ja, jag kommer sätta igång det med prata om det direkt efter vi har tagit mitt i kisten, allting, oj, jättebra saker. Jag ska nu ta piggisroot den här rundan, ja det gör jag. Vad jag tänkte snacka om, det är att, eller först och främst vill jag tacka för 4000 subscribers, det är något enormt. Och tack så mycket för det. 4000 subscribers. Det är bara fortsätta växa. Och det är helt sjukt. Så tack så himla mycket för det. Och hoppas att vi fortsätter växa som vi alltid gjort. Så wow, jag kan inte prata normalt nu. Så jag vill bara tacka lite snabbt med det innan jag börjar komma in allt pratande. Så vad jag hade tänkt snacka om det att, eller typ berätta lite om hur det kan vara ibland att vara en YouTuber. Och då menar jag typ YouTubers i fall med typ runt 1000 subs kanske, minst. Och det är att det är väldigt, väldigt många som håller på att spamma en och allting, och ni förstår, typ så här skriver team, teama med mig snälla, teama, bla bla. Och sen finns det alltid de som kommer teama med mig, annars kan subscribe och allting. Det är riktigt jobbigt ibland. För man vill ju inte att någon ska subscriba, det vill man inte. Och, eller så här, sluta kolla på en och sedan subscriba. Det vill man verkligen inte. Och det är många som håller på så där. Men ibland så skriver jag bara, unsubscriba du. Det, jag behöver inte ha dig som sub om du ska kolla på så där. Men sedan så är det många som targetar en från span. Och det var faktiskt häromdagen när jag försökte rekorda, så var det faktiskt ett sånt tillfälle. Det var 3 stycken, en med svärd, 2 med fist, som sprang efter mig från span och dödade mig. De slutade inte jaga mig tills jag var död. Och det var faktiskt riktigt jobbigt. Och det är lite det som kan vara bland de större nackdelarna som YouTuber. Och om ni själva vet att ni håller på så, så är jag verkligen uppskattat att ni slutar med det, för det kan vara lite jobbigt ibland, som ni själva borde förstå. För ni har säkert upplevt någon gång att någon har jagat er från span och inte låtit gå tills ni var döda. Och det kan vara rätt så jobbigt, man säger. Men ja, det är mer de större negativa sakerna. Sen finns det alltid små saker, men det finns väldigt mycket som är positivt också. Det är alltid kul att folk känner igen en och allting, att man får uppmärksamhet. och att, ja, man vet att man gör folk glada ibland. Ja. Shit. Bra. Ja, bra. Ja, så det är väldigt kul att vara YouTuber också samtidigt. Och kunna göra videos för er och allting. Och för era kommentarer man kan få och sånt. Och jag ser inte att YouTube är dåligt, det ser jag verkligen inte. Jag ångrar inte. Men jag ville bara få ut det och säga lite negativa saker om det också. Så att, ja, jag fick det sagt i alla fall, för det är inte, alltså det är väldigt ofta det händer. Och om ni ser mig inne på en lobby, om ni frågar efter ett team, det är väldigt, väldigt liten chans att jag säger ja till det. För om jag väl har joinat en CSK-server, då är det ofta så att jag antar joinat för att jag vill köra själv och bara köra för skoj skull och vill inte teama med någon, eller att jag joinat med någon kompis. Och ja, om det är typ, alltså jag brukar oftast inte ändra mig, bara nej, jag kör väl med dig och teamar. Det är inte alls ofta som det händer. Och ja, det kanske inte var bäst att hoppa ner och ta fall damage. Okej, men ja, så det är väl lite det jag vill få sagt i den här videon. Annars har jag inte alls mycket att snacka om, eller snarare ingenting planerat. Jag hade någonting innan förut som jag ville snacka om, men det glömde jag bort. Och ja, det är antagligen inte för viktigt då jag glömde bort det. Det brukar oftast inte vara så viktigt om man glömmer bort det. Nice. Då fick vi död på dem också. Ja, det gick bra. Även fast jag tog den där fadamagen.
Så, nu är det bara jag och killarna kvar. Och där kom han. Men jävlar, han är fan full iron. Nästan. Okej, så den här grabben. Hopp. Ah, ja. Vänta, jag heter Guldapply. Ja, okej. Okay. Ah, kom hit. Så jag snackar med dig. Jag precis kom hem från skolan och... och jag... Det är mitt första game idag, så... Jag är lite ringrostig för tillfället. Men det är lugnt. Och ja, det borde gå bra. Där ändrar vi sådär någonting. Nu borde vi. Kan vi få in en snabbel på han? Nej, han gick inte emot mig. Jag springer fortfarande. Kan jag få en framför honom? Nej, kan vi typ inte. Eller? Jag har inte kört något Minecraft idag som ni borde. För jag kom precis... Eller, jag kom hem från skolan åt lite. Sen... Nu så är det första jag gör. Så. Jag vet inte riktigt vad den här grabben har i åtanke med allt han gör. Men det här var ganska lugn video. Jag hade bara tänkt att få ut lite sagt och få ut en video till er. Och det här var stort sett det jag ville få med i den här videon. Så ja, tack för att ni kollade. Lämna en like. Och kommentera vad som helst. Subscribe om ni inte har gjort det. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.